Hejsan. Nu är det dags för mer mat. Idag ska jag laga köttfärs. Köttfärssås. Bara köttfärssås. Så har vi plockat ut köttfärssåsen i kylen. Vi sätter igång plattan. Så här. Så sätter vi igång den. Får full effekt. Nu börjar det bli varmt. Då tar vi oljan. Min underbara olja. Med en hand för att vi är så awesome. Tar den så här. Sen pulsar vi på lite där. Se. Ja. Så ja. Så börjar det bli varmt och gott. Jag ser hur varmt det är. Oj. Ja. Nu ska vi öppna köttfärsen. Flytta på dig oljan. Kniv. Vi öppnar förpackningen. Köttfärsen är köpt på Willys. Och märket Garant. Svenskt nöt- och fläskfärs. Det är svenska kor och grisar som är slaktade. Nu vill vi bara ha hälften av det här. För att det är 1 kilo i den. Ta försiktigt med vår lilla hand. Så här. Så tar vi det. Lägger den i den stekpannan. Vi tar lite till. Så vi får mycket mat. Oj, det är gott. Ja. Vi ställer den lite. Tar en pinne. Vi har ju till. Vi får kolla diskmaskinen. Pinne. Och sen så veter vi ut hand så vi kan hamra ordentligt. Så här börjar man. Och hackar köttet. Sen så det är så härligt blött kött. Det är det bästa jag vet. Det är så gott med kött. Jag älskar jag köttet som ett köttbygge. Nu kommer lite ut här sen. Så tar vi ut det här. I maten igen. Vi måste försöka få bort det här. Så det blir så. Och sen fortsätter vi hacka. Vad gott det ska bli. Köttfärs. Njam. Det är så gott med köttfärs. Köttfärs. Oj. Ja. När man hackar köttfärsen ordentligt så tar man och ställer in resten av köttfärsen i kylen. Så här. Sen har vi matlagningsgrädde från Kelda. Den tar vi fram. Ställer den där. Så. Den pressar på. Nu sänker vi plattan till 5. Så gott det ska bli. Oj. Nu blir mamma stolt. Oj. Se på det. Ni ska veta vad det luktar gott. Jajamensan. Oj. Sådär. Medan detta håller på så kan vi ta och göra någonting tillsammans för att fördriva tiden. Vi kan åka till fjärran land. Vi kan drömma oss bort i vår egna värld. Vi kan läsa på saltförpackningen. Salt med jod. Jososalt med jod är ett lättrenande och lättlösligt hushållssalt av högsta kvalitet. Saltet är berikat med 5 milligram jod per 100 gram enligt Statens livsmedelsverk rekommendationer.
Juicosalt är framställd enligt varumärkesmetoden och förpackad med vakuummetoden var det. Och är förpackad omedelbart för högsta renhet. Den källsorteras som plast, den här förpackningen. Kan ni tänka er? Plast. Denna som plast. Jag hackar lite i köttfärsen. Ni behöver inte se denna gången, tycker inte jag. Ja, det där kändes bra. Jag känner lukten av den goda maten. Kolla mitt fjun där. Så här går det, grabbar och tjejer. Vad tycker ni om min combover? Jag har kammat mig för er skull. Så gott. Så där ja. Nu har det stekt ordentligt. Kolla här. Nu känns det nästan som det borde fungera. Vi tar den här lilla käldan. Vi ser hur vi ska öppna skiten. Vi får ta en sax, står det. Då tar vi en sax. Men först så drar vi ner plattan till 2:an. Vi klämmer bort allt ur den änden. Nu ska vi klippa. Det rinner ut lite, men det är bara normalt. Ni vet hur ni ska hantera det. Så det räcker nu. Då har vi den. Vi måste flytta på den här först. Och häller vi ner allting här. Så ja. Nu börjar det koka ordentligt här. Så. Men nu ska vi krydda maten. Vi tar vår allkrydda som sist. Ska vi se om vi kan öppna den. Den är väldigt hård när man är så här flåtig som jag är. Jag får göra det med båda händerna. Kolla här. Så där ja. Och så börjar vi hälla på ordentligt med krydda. Jag tänkte köra en liten specialare. Då använder vi sweet chili sås. Vi öppnar den. Vi börjar mata på med mycket sweet chili sås. För det är gott. Nam, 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 nam. Det här kommer att bli en succé. Nu vill vi ha lite annat. Kanske vitlökspulver kan göra susen i vår köttfärssås. Vi häller på det. Vitlökspulver. Jag ser att vi har paprikakrydda. Kryddpaprika. Vi häller på det också. Sådär. Nu ska vi blanda maten. Tar vi den här och börjar blanda. Vi ställer allting på plattan igen. Nu blandar vi. Oj. Men det är en sak vi har glömt. Ser ni hur ljust det är? Vi har glömt sojan. Sojan har jag i min kyl av olika skäl. Det är salt och vatten och jag gillar bara kallt vatten. Det andra skälet är att det är soja. Soja. Vad gott. Oj.
Nu ska vi blanda köttfärssås. Titta så fin färg den får av sojan. Nu tack vare att vi har massa vätska i så kommer maten att kokas. Köttbitarna kommer kokas. De kommer att fyllas med aromerna från alla kryddorna. Det kommer bli en smakexplosion i era munnar. Oj, oj, oj. Det här kommer att bli succé. Oj, oj, oj. Se på den goda köttfärsen. För er som undrar vad löken är, så är det så här att jag, Mat-Ted, har kommit på att lök är bara en krydda. Folk säger, det är så gott med lök i. Då får jag, varför då? Då säger de, det ger så god smak. Jag, Mat-Ted, tycker inte om konsistensen av lök när den i munnen runt dina köttbitar. Vissa människor har till och med lök med kött. Det är mer lök än vad det är kött i deras köttfärssås. Då är det löksås med kött. I alla fall, jag kom på den briljanta idén att man kan ju använda kryddor istället för lök. Så blir det mycket godare. Tänk på det nästa gång, mamma. Jag tror bestämt maten är klar. Nu behöver du bara låta det svalna. Sen kan jag äta min mat. Det här var andra episoden av Mat